Inslaget presenteras av Craft, officiell souvenirleverantör till HV71. HVTV presenteras av Invid, Intersport och Nybergs bil. HV71 tar en fin seger hemma mot Leksands IF här. Oskar Fiskemoldard, hur är dina känslor så här direkt efter matchen? Ja, de är fantastiskt bra. Det var en rolig match och jättekul att spela. Så det är fantastiskt kul att se hur vi alla bidrar till en vinst idag. Det behöver vi. När Johan Lindbom pratade till laget efter det här så hyllade han kämpainsatsen. Vad säger du om den? Ja, det håller jag med om. Jag tycker att alla spelare går in och bidrar till en bra match även om vi har vissa spelare som är borta. Och det tycker jag det är många andra som steppar upp och tar ett stort kliv idag och visar verkligen vad de går för. Så det var kul att vara med dem. Ja, ni fick spela mycket, inte minst på forwardsidan, för det var många forwards borta. Hur var det där? Det är klart det var lite tufft, men igen, man är här för att spela. Det är roligt varenda gång man är på isen och det var kul att komma och dela in i matchen och spela mycket. Det syns bra. Och vilken härlig kväll för dig, två kassar. Berätta om det. Ja, det är kul att se. Man fortfarande vet hur man ska göra mål, så det kändes bra. Man kunde få sätta dit det och göra två till och med. Så jag har fantastiskt bra lagkamrater som gör det bra där ute, så det blir lätt för dig. Och med tanke på att det slutade i Ängelholm i torsdag så är det liksom extra skönt att ni kunde knipa den här segern och vända på det här igen. Det är klart, jag tycker vi gjorde en bra match, men vi lyckades inte stänga den i Ängelholm i torsdag. Därför jag är stolt över hur vi lyckades komma tillbaka till matchen även om de gör mål till 3-3 i början av tre perioder. Jag tycker vi gör det fantastiskt bra och fortsätter spela för att vinna och jaga nästa mål. Det är så vi vill spela och skriva framöver. Och fullsatt Husqvarna Garden idag, vad säger du om inramningen? Ja, det var magiskt. Även om man hörde Leksands fans ibland, då kom våra fans över och tog över. Det gjorde bara att det var fantastiskt att spela idag. Man märkte verkligen på isen. Stort grattis. Tack.